man känner hur själen håller på att försöka separera sig från kroppen. Så det är nästan som att ligga på bordet och bara försöka hålla mig kvar i kroppen. Försöka hålla kvar själen. Och jag trodde inte på Gud, jag trodde inte på änglar, jag trodde inte på att man överlever sin kroppsliga död. Jag var helt atheist. Jag hörde den mest otroliga musiken. Och jag undrar var den här vackra musiken kommer ifrån. Så jag börjar titta omkring och jag är inte i min kropp. Jag ser inte mig själv utan jag är bara en entity. Men sen blir jag medveten av det ljusaste, vitaste ljuset. Och det här ljuset kommer bakifrån. Men det liksom blir att man blir omringad av det. Ungefär som en dimma som kommer in. Så blir du liksom i mitten av dimman. Och jag vänder mig om och jag tittar in var ljuset kommer ifrån. Men i dimman så är det the outline of angels. Så det är änglar. Musiken kommer från änglarna. Men jag är också medveten om att jag inte tror på änglar. Det finns kollegor som tycker att jag är helt tokig. Och liksom, vad håller de på med sånt där för? Och sen har du ju då den andra hälften som också är spirituella och säger nej, men hon gör rätt för att det är mer till vårt liv än vad vi tror. Dr. Lotte Valentin, välkommen ska du vara. Ja, tack så jättemycket. Dette har jeg gledet meg til, Lotte. Vi har jo allerede gjort et intervju på min engelske YouTube-kanal, der du fortalte om ditt utrolige liv. Du var en ateist, så fikk du 2 nær-døden-opplevelser. Og i dag er du lege, du er bestselgende forfatter, du bor i USA, har blitt en anerkjent spirituell lærer. Du driver også med ancestral healing, og du er klarsynt medium. Og da måtte jo jeg ha deg på denne podcasten når jeg hørte at du var svensk. For jeg ante jo ikke når jeg tok kontakt med deg at du faktisk kommer fra Sverige. Så hjertelig velkommen igjen skal du være på min norske podcast. Ja, tack så jättemycket. Jättekul att få vara på din norska kanal också. Herlig. Og jeg har rett og slett lyst til å høre historien din en gang til, og slik at alle kan høre den, fordi at det er en spennende transformasjon du har hatt, det å være ateist, og plutselig så åpner det seg en helt ny verden. Så hvis du kan dele, hva var det som skjedde? Ja, så jag hade ju två upplevelser av nära döden. Och den första hände 10 dagar, efter 10 dagar efter jag födde mitt 3:e barn. Så började jag att blöda och jag åkte in på sjukhuset och de sa ja, men du blöder ju inte så mycket nu, och de skickade hem mig igen. Och nästa dag så samma sak igen, och det var jättestora blodproppar som ett spädbarns huvud, så det var väldigt mycket blod som kom ut. Och jag åkte tillbaka till sjukhuset igen. Och samma sak igen, det var inga prov och ingen ultrasound eller någonting som skulle kunna se vad det var för fel. Och det här var ju 1992. Och de skickade hem mig igen. Så nu var det andra dagen som jag blödde. Så 3:e dagen, samma sak händer igen. En jättestor blodpropp kommer ut och vi åker tillbaka till sjukhuset. Och de tittar igen och de säger ja, men du blöder inte så mycket. Vi ska behålla dig för observation. Och jag låg där på en säng i akuten och efter ett tag så började jag blöda igen. Och det här är ju otroligt vad som hände, för att det var en sjuksköterska som kom och kollade på mig. Och jag låg på den här sängen och jag hade ingen klocka att ringa eller någonting för att någon skulle komma och kolla på mig, och dörren var stängd, utan jag låg där. Och jag började blöda igen. Och jag tänkte åtminstone så blöder jag på sjukhuset, på akuten. Och förhoppningsvis kommer de att komma på att det är något fel på mig, för det här är ju 3:e gången nu. Så det kommer en sjuksköterska, och den där sjuksköterskan kom. Jag menar, om hon hade kommit 5 minuter senare så kanske jag inte hade varit här idag. Utan hon kom och öppnade dörren och skulle kolla på mig och såg hur mycket jag hade blödit. Och jag bara såg hennes oro på ansiktet. Med hakan bara stirrade och
Så det är alldeles förskräckt när hon såg hur mycket blod som var på sängen. Och så jag hörde då hon kallade på överläkaren. Någon måste komma, du vet sådär, I need help. OBGYN, stat to the ER. Så, och det ekade då genom de här högtalarna på hela sjukhuset. Och hon snabbt då skulle försöka göra rent och la ner nytt papper och kastade bort det andra pappret med allt blodet på i en papperskorg. Och det gick väl kanske 30 sekunder och det kommer då en medelålders läkare springande in på akuten. Och han sa då, hur mycket har du blödit? Och han tittade i papperskorgen och såg alla de där blodiga papperna. Och jag sa, jag blödde i onsdags, jag blödde i torsdags och jag blödde igen idag, det är fredag och nu blödde jag igen, det är 4:e gången. Så han förstod ju hur mycket blod jag hade förlorat. Så han och så en yngre läkare då skulle då titta då hur mycket jag hade blödit. Så under den där observationen så kommer en till sån här jättestor blodpropp ut. Och det var faktiskt nu 5:e gången på 3 dagar som jag hade fått så mycket blod som kom ut. Så jag försökte sätta mig upp och säga till doktorn att jag känner mig inte så bra. Och det var ju allt den här blodförlusten då. Och han förstod ju med samma, för han visste nu hur mycket blod jag hade förlorat eftersom han såg en sån här jättestor blodpropp komma ut. Så han bara tryckte ner mig på sängen och nu kan jag inte hålla ögonen öppna längre utan mina ögon är stängda. Men jag hör hur all personalen kommer in i rummet. Och jag ligger då med huvudet och de tippar då sängen så att huvudet går neråt och fötterna går upp mot taket. För att de försöker ju hålla det lilla blodet jag hade kvar i min hjärna och mitt hjärta. Och jag hör alla som liksom alla som pratar då. Jag har en sjuksköterska till höger och en sjuksköterska till vänster. Och den på höger sida, hon sätter på en sån här blodprovsmanschett. Och den till vänster, hon försöker sätta in en nål för att få en IV, infusion, in till armen. Men det är jättesvårt att komma in i armen eftersom allting krampar liksom dras ihop när man går in i chock. Alltså det blir svårare att få in en sån här nål. Så jag ligger på det här bordet och jag tycker som jag hoppat ut genom ett flygplan utan fallskärm. Jag bara känner som jag faller mot jorden. Och sjuksköterskan på höger skriker ut 50/15, skynda er. Och det var mitt blodtryck 50/15. Så det är ju så lågt nu, det kan inte liksom få igång och hålla hjärtat igång längre. Och det är strax efter hon skriker ut mitt blodtryck som jag vet att jag håller på att dö. Och den där känslan att veta det är inte som när man nästan är i en bilolycka och man tänker, herregud, vi kommer att krascha eller nu kanske jag dör idag. Det är en helt annan känsla. Det här var en känsla att jag visste att jag höll på att dö. Så och man känner hur själen håller på att försöka separera sig från kroppen. Så det är nästan som att jag ligger på bordet och bara försöker hålla mig kvar i kroppen. Försöker hålla kvar själen. Och jag trodde ju inte på någonting. Jag trodde inte att själen överlever den kroppsliga döden. Utan jag trodde att när man dör är det svart och man är borta och så är det. Och jag trodde inte på Gud, jag trodde inte på änglar, jag trodde inte på att man överlever sin kroppsliga död. Jag var helt atheist, right? Trodde inte på någonting. Så jag ligger på det där bordet, men jag var ju uppväxt i Sverige, så jag flyttade till Amerika när jag var 21. Så jag var konfirmerad när jag var 14. Och jag ligger på det där bordet och jag tänker, men om det var någonting som var sant av vad de lärde mig när jag konfirmerades när jag var 14. Så jag bad till Gud, jag sa jag behöver leva. Jag har 3 barn som är under 6 år. Jag hade en pojke som var 6, en pojke som var 3,5 och en nyfödd dotter. Och jag bad till Gud, jag sa, låt mig få leva, de behöver en mamma. Och så fort jag hade sagt det så drogs jag ut ur kroppen. Och sen
liksom en sekund är du i kroppen och nästa sekund är du utanför kroppen. Så nu är jag cirka 1 meter utanför kroppen. Men min första tanke, det är så otroligt, för att när man är utanför kroppen är du fortfarande du. Du är fortfarande dig själv, du är bara utanför kroppen. Så den första tanke, det är så konstigt att säga det, för man har ju liksom ingen hjärna, man är bara consciousness. Men den första tanken jag hade var, hur kan jag vara utanför min kropp och fortfarande vara mig själv? Liksom, hur fungerar det här? För jag hade ju ingen troende på att det här skulle kunna hända. Och så är det ju också helt liksom fridfullt, va, på den andra sidan. Man är inte orolig om någonting längre, utan allting är bara så fridfullt, och liksom det är bara, nu är jag utanför min kropp, och min kropp ligger där nere på bordet. Men det var också en känsla att jag liksom hörde till den där kroppen, precis som om du åker till speceriaffären med en bil och så kliver du ut ur bilen och så går du in i affären och handlar dina grönsaker och allting, så går du tillbaka till bilen. Du vet att det är din bil och bilen är parkerad, och sen så går du tillbaka till bilen. Det är den känslan, att du liksom bara kliver ur kroppen för en stund, precis som du kliver ut bilen. Och sen går du tillbaka i bilen och så går själen tillbaka i kroppen. Så det är liksom, kroppen är din bil i det här livet. Och du bor i den här kroppen, precis som om du aldrig gick ur bilen och du bodde i din bil hela livet. Och sen kommer du på en dag att du kan kliva ur bilen. Så det är väldigt, du liksom är precis samma person. Precis som när du åker in i din bil så är du den samma person. Och sen så går du ut ur bilen och in till affären. Du är fortfarande du. Det är samma person. Det är precis den känslan. Så du kliver ur din kropp och du är dig själv. Så jag är i det här tillståndet utanför min kropp, men jag är också helt medveten om att det inte finns någon tid på den sidan. Så jag hade tillgång till dåtid, nutid och framtid. Det var liksom ingen skillnad på det hela, utan allting var samma. Utan det här med tid var någonting bara som jag upplever när jag är i min kropp. Att det är som att vi måste ha dåtid, nutid och framtid för att vi är i den här kroppen. Men när det är utanför kroppen så spelar det liksom ingen roll längre. Och det gjorde mig helt galen i flera år, för jag skulle försöka förstå varför är det ingen tid på andra sidan. Så jag var inte utanför min kropp så länge, och sen så drog jag tillbaks in i kroppen, bara en split sekund. Det finns ingen, det är inte liksom att nu åker jag tillbaka, utan du är utanför kroppen eller du är inne i kroppen. Det händer så snabbt att det finns inga ord liksom att förklara hur snabbt det händer. Så sedan nästa morgon, så här ligger jag på sjukhuset, och så nästa morgon så min svägerska hade precis gått bort 3 dagar tidigare. Hon dog den 7 juli och det här var den 10 juli. Så nu är det den 11 juli, dagen efter. Och jag ligger i min säng på sjukhuset. Och jag vet att min svägerska är uppe i vänstra hörnet, uppe i taket. Och jag hör henne säga att allting kommer att bli okej. Och jag tänker ju liksom igår så liksom, hela min värld hade blivit upp och nervänd. Igår var jag utanför min kropp och allting var så fridfullt och allting var helt otroligt. Och nu tror jag att jag hör min svägerska. Jag kan ju inte tala om för någon vad jag upplever, för de kommer ju tro att jag har hallucinerar, och de kommer ju sätta mig på psychiatric ward på sjukhuset. För det här var 1992 och det var ju inte som det är nu när vi har så många folk som kommer fram och pratar om sina nära döden upplevelser. Vi hade ju inte YouTube och allt det där 1992. Så jag var ju rädd att berätta det för någon i början. Det var väldigt få personer som fick veta vad som hade hänt, bara familjen. Och sen blev det så att jag blev väldigt sjuk av det här och jag fick något som heter bone marrow suppression. Så min kropp gjorde inte tillräckligt med blod av några av de här blodkropparna. Så jag hade mycket blåmärken och jag blev sjuk hela tiden. Så 2 år passerar och jag lever i det här tillståndet och jag får blåmärken. Om jag sätter knät på golvet för att knyta ett barns skor, då får jag blåmärken på knät. Och jag fick lunginflammation 2 gånger om året och det var en jobbig tid. Så det tog mig 6 år innan
jag kunde liksom börja fungera normalt. Så det här då är efter 2 år så har jag en nära döden upplevelse till. Och jag levde i ett tillstånd, förmodligen för jag hade så lite blod, att det kändes alltid som själen skulle lämna kroppen igen. Och varje dag, det var bara som, liksom det var mitt liv när jag skulle försöka läka det här. Och jag sa hela tiden, nej, vi ska inte lämna kroppen, vi ska stanna här. Och det liksom kändes alltid som jag fick hålla hårt i själen för att den inte skulle hoppa ur kroppen. Så många gånger så vaknade jag mitt i natten och jag fick lägga huvudet på madrassen och ta bort från kudden för att jag hade inte tillräckligt med blod i kroppen. Så en natt, men det är liksom mitt tillstånd, så det är som jag lever nu. Och alla mina klockor stannade och jag hade electrical interference och många konstiga saker hände. Men nu vet vi att det är vanligt att folk som har de här nära döden upplevelserna har electrical interference och klockor stannar och min videobandspelare jag kunde inte sätta på den. Elektriska saker fungerade inte och lamporna blinkade och allt möjligt konstigt. Så det var den tillvaron som jag levde in. Så den andra nära döden upplevelsen hände då 2 år senare. Och jag skojar alltid att they saved my life för alldeles för snabbt första gången, så jag fick inte all information jag behöver. För att det är de två nära döden upplevelserna tillsammans som really aktiverade vad det är som jag jobbar med idag. Right? Jag behövde de upplevelserna för att gå till och utbilda mig som läkare och sen utbilda mig som ett professionellt medialt och kan nu kontakta den spirituella världen, men också jobba mycket med ancestral healing där jag kan hjälpa folk att läka. Men det är de här upplevelserna tillsammans som har skapat det här för mig. Så den här andra upplevelsen hände mitt i natten. Jag vaknar, lägger huvudet på madrassen, drar upp benen och försöker få mera blod till huvudet. Men precis samma sak som hände på akuten, att en sekund är du inne i kroppen och nästa sekund är du utanför. Men den här andra upplevelsen är väldigt olika den första. Det är liksom som jag måste ha den andra biten av nära döden upplevelsen. Så det känns som jag bara flyger genom rymden. Och sen kommer jag till ett ställe där jag kallar det för bouncing station. Alltså, som om du hamnar där så blir du skickad tillbaka. Liksom du har kommit dit för att få en upplevelse, men det är inte meningen att du ska stanna där, utan det blir tillbaka skickad. För att när jag kom till det här stället så först så hörde jag den mest otroliga musiken. Musik som du inte kan göra på jorden. För den är mycket vackrare än någon musik jag någonsin har hört på jorden. Men det var också jag liksom visste att det var våningar ovanför och våningar under mig. Ungefär som du går in i en skyskrapa och så går du av på 50:e våningen. Då vet du att det är våningar ovanför och att det är våningar under. Men du vet inte vad som finns på de våningarna, för du är på 50:e våningen. Det var den känslan att ungefär som att man får olika upplevelser så hamnar du på olika avdelningar. Det kan liksom hade den känslan. Så här är jag på 50:e våningen så att säga. Och jag hör den mest otroliga musiken. Och jag undrar var den här vackra musiken kommer ifrån. Så jag börjar titta omkring och jag är inte i min kropp. Jag ser inte mig själv, utan jag är bara en entity, va? Liksom consciousness. Så jag tittar till höger och jag ser en liten trästuga. Det ser ut ungefär som en svensk bastu. Det är min bästa beskrivning. Bara en liten stuga. Och jag öppnar dörren och tittar in, för jag tänker musiken måste komma därifrån. Så jag tittar in, men stugan är tom. Så jag tittar till vänster och det är en exakt image av det vad jag såg till höger. Så det är en likadan stuga. Och jag öppnar dörren, tittar in, men den är också tom. Men sen blir jag medveten av det ljusaste, vitaste ljuset du kan, jag vet inte hur man ska förklara, som ett jättevitt moln eller dimma som har en strålkastare. Så det är liksom
jag har tittat på internet så många gånger om jag kan hitta någonting som liknar det. Men det är vitare och ljusare än vad man kan tänka sig. Och det här ljuset kommer bakifrån, men det liksom blir att man blir omringad av det. Ungefär som en dimma som kommer in, så blir du liksom i mitten av dimman. Och jag vänder mig om och jag tittar in var ljuset kommer ifrån. Men i dimman så är det en kontinur, the outline of angels. Så det är änglar. Som musiken kommer från änglarna. Men jag är också medveten om att jag inte tror på änglar. Jag har hållit på i 2 år och försökt inkorporera min första nära döden-upplevelsen. Så jag tänker, jag ser änglar och musiken kommer från änglar, men jag tror änglar finns ju inte. Liksom, jag är helt medveten om att vad jag ser, att jag inte tror på det. Och jag vet varför. Nu vet jag varför. Därför att om de hade visat mig någonting som jag trodde på, då skulle jag säga att det är bara hjärnan. Det är hjärnan som säger att, och du tror ju på det, så det är klart att du kommer att se det. Så jag tror att det var meningen också att jag måste ha upplevelser som jag inte trodde på, för att kunna förändra på min egen inställning på vad livet verkligen är. Så musiken kommer från de här änglarna, men ljuset självt är ju, jag kallar det för the source. Så fort man säger Gud, då blir man fast i en religion, right? Och jag tror att alla olika religioner i världen har liksom en viss roll, och det är människor som har skrivit religionen i de här böckerna. Det är deras interpretation, right? Vad det betyder och vad som kommer i Bibeln och de andra böckerna, religiösa böckerna vi har, blev ju bestämt av de som regerade över folket på den tiden. Så vi vet ju att det är mycket som inte var inkluderat i Bibeln, och vi brukade ju ha goddesses, right? Vi brukade ju ha kvinnor som var det som vi tittade emot för att få råd om livet. Men så blev det ju, allting blev masculine i Bibeln. Men det här ljuset är ju det vi kommer ifrån, det är det vi were part of it. Vi är del av det här ljuset. Vi har det här ljuset inom oss. Och det här ljuset är ju bara helt unconditional love. Det är ju bara kärlek och liksom man varmt omtagande. Det är som en jättestor varm kram. Min bästa förklaring. Att om vi är del av det här. Vi är del av, det spelar ingen roll om du kallar det för Gud eller vad du vill kalla det för. Men vi kommer ju från det här. Och vi går tillbaka till det här. All right? Det här helt oförklarliga kärleken, ljuset, och vi är del av det när vi går tillbaka till andra sidan. Men sen kommer det då 2 spirit guides, som jag kallar dem för, liksom entities där, andliga entiteter som pratar med varandra, och den till höger säger till den andra, vad gör hon här? Hon kan inte vara här, hon måste åka tillbaka. Ungefär som om du stannar där för längre så kanske man inte kan åka tillbaka. Jag vet inte vad som händer. Och den andra sa att, och jag säger, nej, vänta. Ni kan inte skicka tillbaka mig. Ni måste tala om hur det här fungerar. Hur kan jag vara utanför min kropp och fortfarande vara mig själv? Hur fungerar det här? Och den där guiden till vänster säger att om jag talar om det för dig så kommer du inte komma ihåg det. Men du kommer att komma ihåg vad jag ska tala om för dig nu. Och sen var det som om jag helt plötsligt stod på månen och tittade ner på jorden. Men runt jorden så såg jag det såg ut som ett fisknät. För det var min bästa förklaring, för vi hade inte Google, vi hade inte YouTube på den här tiden. Det var på 90-talet, så vi kunde inte gå på internet och search for. Nu kan man ju söka på grid around the earth och så ser man ju den här griden. Och det såg ut som ett fisknät, för det var ju liksom a shape of a diamond, right? Runt jorden. Och det såg ut som ett fisknät, för jag växte ju upp i Sverige och rodde den där lilla roddbåten för mormor när hon lade näten i sjön för att fånga fisk till familjen. Och då säger den här guiden
att allting på jorden är sammankopplat till varandra. Att vi som människor och djur och träd och allting är sammankopplat. Men vi är också sammankopplade upp till det här nätet. Så allting, allting du gör och säger är sammankopplat. Och var vi kommer ifrån och det är uppkopplat till nätet. Och med den där informationen så blev jag tillbaka skickad till jorden. Så det är de här 2 nära döden upplevelserna som har gjort det jag jobbar med idag, som är väldigt mycket har att göra med ancestral healing. Därför att vi är connected till de som kom före oss och till våra föräldrar och till våra syskon och till våra morbror och farbror och faster och moster och alla som vi kommer i kontakt med. Det är ju part av det här nätet. Och vi är uppkopplade till nätet, så det spelar ingen roll om dina förfäder är i himlen eller om de är här på jorden. Men vi är sammankopplade till allting som finns på jorden och som också finns uppe i rymden eller i den spirituella världen. Så det har gjort att jag gick då sen och utbildade mig till läkare och det jag jobbar med idag som ancestral healing. Tack för att du delte, och det var så fint att höra historien på nytt och också på svensk, för det är som när du kommer lite närmare morsmålet mitt så är det som jag tar det in på en annan måte. Och som du nämnde ju att du blev läge, och då är jag ju lite nysgjerrig på, ikke sant? Du kommer från mer den där vänstra hjärnadelen approachen och har blivit läge också, hvor kanske det inte är så mycket öppenhet om spiritualitet. Så hvordan har då dina kollegor reagerat i förhållande till att du är läge och åndlig spirituell lärare? Mm-hmm. Jag skulle tro att det finns kollegor som tycker att jag är helt tokig och liksom, vad håller de på med sånt där för? Och sen har du ju då den andra hälften som också är spirituella och säger nej, men hon gör rätt för att det är mer till vårt liv än vad vi tror. Och det beror ju på också vad deras egna upplevelser är. Du vet, jag förstår dem som säkert tycker jag är helt tokig, för jag var ju en av dem själv innan jag hade mina upplevelser. Om jag inte hade haft mina upplevelser och hört min egen historia, då skulle jag nog tänka, oj. Hon är ju helt tokig, och det måste ju ha varit någon slags hallucination, eller det måste ju vara hjärnan som gör det här. För att jag hade ju ingen upplevelse själv, och det var ju så jag var uppfostrad, väldigt scientific. Jag hade ju ingen spirituell tro själv. Men folk som har haft spirituella upplevelser själva och kanske känt mamma efter hon har gått bort, eller pappa eller andra, du vet, och sådana som jobbar på akuten. Det finns ju läkare som har upplevelser som de också upplever vad patienten upplever. De säger det kom in någon som pratade med dem och sen hände det. Så det är ju läkare själva som har haft upplevelser, som jobbar på akuten, som inte har haft en nära döden upplevelse själv, men har fått upplevelser genom patienterna också. Så jag tror att det är 50-50. Hälften av oss är på den spirituella gången så att säga i livet, och så har vi den andra hälften då som inte tror på det. Så jag förstår de som inte tror på det, för jag kom från det själv. Upplever du en skillnad där mellan staterna och Skandinavien? För att jag tror att man kunde mistet legelicensen hvis man hade snackat för mycket om spiritualitet och åndlighet. Jag kan ta fel, men jag har bara hört att flera läger som jag har snackat med som är spirituella är väldigt rädda för att snacka om den delen av vad de tror på, för de är nettopp rädda för att bli att legelicensen blir tatt bort. Ja. Mm-hmm. Jag var jätterädd i början. Så jag gick ju tillbaka till skolan när jag var 54 och läste till läkare. Gick ut då 2016 och jag var 58. Nu kan jag räkna ut hur gammal jag är nu. Och jag var jätterädd i början för att börja prata om det här. Och jag tror det var 2017
1 år senare så var det första gången som jag pratade om min nära döden upplevelse. Och det var för den här organisationen International Association for Near Death Studies, som har gjort jättemycket research över hela världen just om de här nära döden upplevelserna. Och jag var jättenervös. Jag tänkte, vem kommer att se det här? Och de kommer ju tycka att jag är liksom en helt quack. Och du vet, och att jag har... De kommer ju inte tro att jag är en bra läkare nu bara för att jag öppnar upp det spirituella. Men nu vet jag att det är också med vad jag är här för att göra. Är också att ta tillbaka det här spirituella. För att det är ju inte så att om du skulle se mig som en läkare, då är det ju inte så att jag säger, vi ska göra det här för att det känns som det är bättre. Nej, jag kommer ju använda mina kunskaper och säga att okej, enligt medicinen har du de här symptomen, vi ska göra de här blodproven, vi ska göra en ultrasound, MRI, scan, whatever. Men om jag också då får en känsla som har hänt många gånger, att det kommer den spirituella världen in och säger att den här patienten går genom dörren och så säger mina spirit guides lungcancer. Okej, och patienten kommer in för allergier. Men jag har hört det där, så det gör ju bara då att jag kommer vara ändå mera, jag kommer ha lite mera, även om jag lyssnade på den här patienten, och jag menar, en annan läkare skulle förmodligen bara ha sagt det är allergier och vi ska prova en allergimedicin. För jag lyssnade på de här lungorna och jag har ett jättebra stetoskop. Och det var ingenting som hördes den här dagen. Men jag hade hört från den spirituella världen lungcancer. Så jag sa, men du är orolig om den här lilla hostan du har. Och han hostade en gång på en hel timme. Och det var bara en liten... Det var liksom inte ens en riktig hosta. Och jag sa, det var en man som var i 70-årsåldern. Och han hade haft testicular cancer när han var i 20-årsåldern. Och han hade haft några spots på lungorna som de hade då radiate på den tiden. Och han hade inte haft några problem under hela livet. Och jag sa, du har den här historien. Det var många, många år sedan. Men det var bara för att den spirituella världen sa lungcancer. Så sa jag, vad tycker du om att göra en X-ray, en röntgen, och se om vi ser någonting där, bara för att vara säkra. Och han sa, jag är helt med på det. Och det kom tillbaka och det sa förmodligen cancer. Så då fick jag skicka honom till en cancerspecialist, eftersom jag är en allmänläkare. Och han hade cancer och jag tror han dog inom 2 till 3 månader. Och jag var så arg i början och sa till den spirituella världen, varför talar du om det? För jag kunde inte rädda honom. Men det var bara för att han var den som tog hand om sin fru. Och hon hade ju Alzheimers. Så han fick veta att han hade cancer. Då kunde han sätta ihop alla papper. Han kunde finna ny hjälp för att ta hand om hans fru. Och han gjorde allt det och sen blev han inlagd och sen ungefär en månad senare så dog han. Men det var för att han skulle få veta det så att han kunde få alla sina papper i ordning. Men förstår du att ibland så är det inte för att man ska rädda någon, ibland är det för att den där personen behöver veta det. Men om jag inte hade hört det där, och sådana här saker har hänt många gånger. Och jag jobbar också som en medical intuitive. Och det är samma sak då. Och då jobbar jag då med mina spirit guides och intuitivt eller psychic. När ibland så kommer någon på skärmen, för jag jobbar då med folk över hela världen som en intuitive. Och jag är medlem av National Organization of Medical Intuitives. Så man blir inte bara medlem där om man inte har det skillset så att säga. Men ibland är det så att folk kommer på skärmen och då säger spiritvärlden att det här har de. Och sen börjar då personen prata om att det är så dåligt, jag måste gå och kissa så mycket, eller jag har problem med, du vet att mina bowel movements, right? De kanske har diarré eller de kanske inte kan få ut det varje dag. Men den spirituella världen har sagt, nej det är inte det är någonting här borta. Det är det som är under den orsaken.
Och då liksom det guidar det mig och säger att har du någon gång haft det här? För det här är vad jag hör från den spirituella världen. Och så säger jag då, vet du, jag hör, ibland kan det vara en diagnos, att jag får en diagnos. Och så, det var en gång hade jag en som hörde jag att det var en vascular disease som är ganska ovanligt. Ehlers-Danlos vascular disease som är, vi lär oss inte ens om det är medical school, för det är sådana saker som man ser en specialist för. Men då hörde jag det där hela liksom från spirituella, så sa jag det att jag hör den här diagnosen och vi lär oss inte ens om det är i medical school, för det är något som är specialist. Vet du om det är någon som har sagt det en gång? Hon sa, jag vet inte. Och så jag sa, okej, vi ska googla det, sa jag. Så in på Google, så I typed in Ehlers-Danlos vascular disease. Och det stämde precis. Och hon sa det, jag har haft alla de där sakerna. Och det var jätteovanliga saker när, du vet, aorta till hjärtat har liksom splits. Jätteovanliga saker. Hon sa, ja, jag hade det för 20 år sedan. Och den läkaren sa till mig då att du har någonting med dina vascular system, liksom med veins and arteries, right? Det som får blodet i kroppen. Och han sa att någon kommer att ge dig en diagnos någon dag att du har någonting, men vi vet inte tillräckligt mycket om det här ännu. Och så hon bara tittade på mig och sa, det är precis det jag har. Så förstår du, det är helt otroligt hur, och jag tror att de som ser mig, som kommer att se mig på din kanal nu, det är någonting, jag tror att vi är guided av den spirituella världen. Det är någonting som säger liksom tap on the shoulder that says, hon har någon information för dig. Och så kommer de upp då och schedule a session med mig. Och så är det någonting ovanligt som jag vet, va? Som de aldrig har fått någon besked från någon annan. Så det är liksom, vi alla guidade spirituella. Det är bara det att vi inte ser det kanske så ofta. Right? Men det är vi alla guidade. Og jeg bare synes det er modig, og jeg tenker at vi trenger pionerere som deg for at flere også som er i tradisjonelle yrker hvor egentlig det ikke er så veldig aksept for utenomtenking på den måten, også kan finne det motet da, til å stå mer frem. Og jeg føler at vi er i en tid hvor flere og flere står nettopp frem om dette her. Og jeg har lyst til å spørre litt om den opplevelsen du hadde på den andre siden. Altså det var så fantastisk å høre om den guddommelige musikken, fordi jeg er så glad i musikk, spesielt musikaler, og har ofte tenkt at det finnes ikke noe vakrere musikk enn Les Miserables eller Phantom of the Opera. Det er for meg bare, da føler jeg at jeg er i himmelen, og jeg får gåsehud og alt. Og så sier du at det er bare enda vakrere musikk enn du kan forestille deg. Og da får jeg en følelse av at det er så ekte på den andre siden, at det er så virkelig. Og jeg hadde lyst til å spørre deg for de som sier, ja, men ikke sant, hallusinerer du ikke, eller er det ikke en fantasi, eller noe du tror skjedde, du tror så? Var det sånn at du opplevde det så reelt som at du sitter og snakker med meg nå? Absolut. Det är nästan som det är mer realistiskt på andra sidan. Ibland så brukar jag tro, när vi tror att vi är här på jorden, det kanske då vi drömmer, men det är egentligen verkligare på andra sidan. För det är liksom som om man upplevde allt igår. Det är liksom, och det säger ju många att liksom minnena av det här, det är så imprinted, det är liksom, det är mer verkligt än vad vi gör nu. Men musiken också, jag försökte ju att, vi hade en jättestor synthesizer, en sån här piano, elektriskt piano, men jag tror det var 200 ljud på det där pianot, och jag hittade inte ett enda ljud som var så vackert som den musiken jag hörde. Och jag växte upp, spelade piano, sjöng, var med i kören i skolan och uppträdde, var med i teaterprogram, och jag växte upp med opera och vanlig musik. Liksom. Jag har alltid haft musik runt omkring. Jag spelar piano, jag spelar gitarr, jag sjunger. Liksom, och jag kunde ändå inte hitta något ljud som var tillräckligt vackert. Och jag vet andra som har hört musiken som säger det här är mest likt, eller de försöker också göra musiken. Men det är aldrig så vackert som den musiken på andra sidan. Så
för alla som har förlorat sina älskade som är på andra sidan, vet att det är helt otroligt på andra sidan. Men det är meningen att vi ska vara här just nu, för vi är här för att ha en upplevelse. Right? Vi är här för att ha en upplevelse på jorden, och det är inte vår tid att gå till andra sidan förrän det är vår tid, så att säga. Men bara veta att det är helt otroligt. Det är bara kärlek, och det är helt fantastiskt. Ingenting att vara rädd för, om det är någon som är rädd för döden där ute. Ja, og det jeg tror mange tenker på blir jeg dømt på den andre siden for de tingene jeg dømmer meg selv for? Det det ene, og vil jeg møte mine kjære igjen? Hva Ja. tror du om det? Ja, absolut. Jag tror vi har, du vet, hela familjer, själfamiljer så att säga, där vi kommer in på jorden, och jag tror det är därför också vi gifter oss med en speciell person, eller vi kanske får något som är vår bästa vän, och det bara är så i resten av livet. Det är liksom en känsla av att man känner den där personen på ett djupare sätt. Det är liksom nästan som en magnet, vi dras mot varandra. Och jag tror att det är liksom själfamiljer, och vi kommer in igen, vi spelar olika roller kanske i olika liv. Det är ju vi vet ju inte riktigt, men det känns som det. Ja. Og det ingen bedømmelse, altså no judgment, ingen domsdag når vi kommer på den andre siden, eller? Jag tror att när man går på andra sidan, jag tror att vi är alla här för att ha en upplevelse. Och ibland är ju upplevelsen inte så kul. Det var ju inte så kul, jag var sjuk i 6 år, jag visste ju inte. Jag menar, jag gick och la mig på kvällen, så bad jag till Gud att jag skulle få vakna nästa morgon. Jag var så sjuk. Jag sa det, mina barn behöver mig. Jag måste låta mig leva lite längre. Men även fast vi går igenom svåra perioder i vårt liv för olika orsaker, och vi förlorar de vi älskar, och vi kanske är gifta och sen separerar, och många olika saker som är svåra. Men sen kommer vi ut ur det där. Vi kommer ut ur den här mörka tunneln. Och livet går vidare. Och det är ju de sakerna som vi lär oss av det som är svårt att gå igenom. Det är ju så som våran själ, så att säga, växer. Om vi satt på stranden och drack en pina colada varje dag, då skulle vi ju inte växa så mycket. Eller själen skulle inte växa. Utan det är ju genom de olika sakerna som vi upplever som våra själ växer. Men sen går vi ju då alla tillbaka till source, till det här ljuset, där vi alla är tillsammans, och vi då tar tillbaka våra upplevelser med oss. Men då blir ju det en expansion of consciousness itself. För alla vi är ju vi reflekterar varandra. Alla själar som är på jorden och alla själar som är i himlen, vi reflekterar varandra. Och vi är ju till slut bara en jättestor consciousness där vi alla agerar tillsammans. So the consciousness itself, or source itself, växer ju också. Man kan ju då säga, är världen conscious? Är universum conscious? Like, är det en consciousness, ett medvetande av världen själv? Och jag skulle säga absolut, världen vet själv. Världen är ju en organism som har hav och träd och land och berg och allting. Och vi är ju bara en liten cell på den här jorden. Och sen jorden är ju en del av hela universum, och det är en hel planet. Men kanske alla de andra planeterna också har ett liv, så att säga. And they're part of a bigger world, or bigger consciousness of the universe itself. Så det är ju det är liksom filosofiskt, men allting är ju vid liv, så att säga. Jag var bara lite upptatt av att höra vad du tänker om judgment, if we are judged on the other side. Jag vet inte om du förstod mig helt. Dömt, jag vet inte vad det är på svensk. Jag tror att det våra synder på något sätt. Jag tror ju inte det. Jag har hört att vi inte är det. Jag tror ju inte att vi åker till helvetet, men att vi upplever liksom som en film, det vi har gjort rätt och det vi har gjort fel.
Vi förstår saker som vi har gjort fel. Det är liksom, du går till andra sidan och sen så talar de om att det här var ju inte så bra när du gjorde det här. Titta hur många folk blev ledsna när du gjorde det här. Oj då, ja det var ju inte så bra. Men så gjorde du ju de här grejerna också och se hur många som blev påverkade av det och hur glada. Och du kanske bara öppnade en dörr för en gammal dam i speceriaffären, men det kanske var den enda kontakten hon hade. Och det där leendet som du gav till henne påverkade henne jättemycket. Och hon blev jätteglad av det där. Och man då får också uppleva det som man har gjort rätt. Men det är ju inte så att man åker till ett helvete. När jag jobbar som en medial och tar in the spirit world för andra människor, för de som de har förlorat. De som kommer in som har varit inte snälla när de var här och kanske gjort många saker fel till den personen som sitter då framför mig på skärmen. Men de kommer alltid in med att de är ledsna, de vill förlåta vad de har gjort fel och de vill liksom sätta saker rätt. De är ledsna över att de säger att jag vet att jag drack jättemycket när jag var här, jag visade aldrig min kärlek till dig, jag var en dålig pappa eller mamma. Men du ska veta nu, jag är här och jag sänder all min kärlek till dig nu. Och det är väldigt spot on, men det också visar ju att när man går på andra sidan så får man en känsla av vad man har gjort fel. Och de kommer då tillbaka när man gör en sån här läsning för någon och ber om ursäkt hur de var. För att de vill att deras barn eller fru eller vem det nu är ska läka och kunna gå vidare. Så igen, jag tror att vi kommer in med en speciell lista där vi ska, jag tror ibland också att ibland nästan spelar en roll att inte vara den där snälla personen. För att den andra personen ska ha en upplevelse. Du vet, det är mycket mer till livet än vad vi kan fantisera om. Jag tror att det är mycket mer komplex. Men det är ju så att vi försöker ju, det är ju att gå igenom de svåra perioderna och lära sig från det och sen komma tillbaks till the center of peace, right? And peace and love within ourselves. Because när vi skapar kärlek och peace inom oss själva, det är ju det vi då också sänder ut till andra människor. Och när vi lär oss att förlåta dem som inte har varit snälla mot oss i livet, och det kan ju hända då i en sån här medial läsning, att man kan få peace äntligen, och man vet att den personen på andra sidan läker, och det hjälper ju oss att läka också. Ja, altså dette er komplekse temaer, og det er derfor jeg har gjort dette her i, jeg vet ikke, 15 år nå, disse intervjuene, og jeg føler fremdeles at jeg bare scratch the surface. Allikevel så tror jeg det har en verdi, og av og til så tror jeg ikke man trenger å gjøre ting for komplekst heller, fordi det er noe med hva er det viktigste, ikke sant? Det er kanskje å vite, og det er noe mer, og det er noe kjærlig der. Og så har jo jeg skjønt at dette henger veldig sammen med din livsoppgave, som blant annet er å være lege, men det er også det spirituelle, blant annet dette her med ancestral healing. Og jeg har lyst til å bare ta det temaet på tampen av intervjuet her, fordi at det du hjelper blant annet folk med nå, det er å hele eller lege the mother wound, altså modersåret. Og jeg har veldig lyst til å høre litt hva modersåret er nå på slutten av intervjuet, og dette kurset du har, fordi at jeg har skjønt at du er opptatt av at dette er så viktig. Allt börjar med modersåret, och det spelar ingen roll om du säger jag hade den bästa mamma, hon var full av kärlek och jag älskar min mamma. För det sa jag när jag studerade ancestral healing. Men som jag jobbar med det nu så har det är en form av liksom counseling. Men jag jobbar med det på ett spirituellt sätt. Men det här modersåret, även om vi tror att vi har världens bästa mamma, så har vi ett modersår i alla fall. Och många gånger så vet ju folk att jag definitivt har en modersår, därför att min mamma kunde inte förstå mig och hon kramade aldrig mig och hon var väldigt negativ mot mig. Då vet man ju att man har ett modersår. Man blev inte, det var liksom en distance där.
Men ett modersår är väldigt vanligt. Jag tror att vi alla har ett modersår. Därför att nummer 1, och varför skulle vi komma in och få den mamman om den mamman inte skulle lära oss någonting? Så när man har en mamma som är väldigt snäll till exempel och gullig på alla sätt och väldigt moderlig och kramas mycket. Så ofta de personerna är people pleasers. Så de har fått lära sig att vara precis som mamma mot alla andra och ta hand om alla andra. Och vi hjälper till att duka, vi hjälper till att städa, vi hjälper till att diska, vi hjälper till med allting. Och sen så gifter vi oss och så gör vi precis samma sak igen, för att vi lärde oss vid en väldigt tidig ålder att det är så här vi gör för att mamma ska tycka om oss. Då är vi duktiga, vi skriker inte, vi bråkar inte, vi gör vad mamma säger och då får man kärlek tillbaka av mamma. Och sen växer vi upp och så gör vi samma sak med våra män och vi hjälper till, vi gör allting och sen får jag klienter och så säger de: ja, min man han ser ju ingenting. Han säger aldrig att jag är duktig. Jag gör allting. Jag tvättar, jag städar, jag diskar, jag tar hand om barnen. Jag jobbar utanför hemmet. Jag gör allting. Right? Och sen så tänker de då att men det är ju min man. Han fattar ingenting och han ser inte hur duktig jag är. Och han säger jag får aldrig någon you're doing a great job. Så, men vad problemet är att det är ett modersår. Därför att du har blivit tränad att vara på det speciella sättet. Men din man, han var inte tränad att göra så han ser ju ingenting av det. Utan han var ju uppväxt på ett helt annat sätt. Men we take that relationship, the relationship som vi agerade mot mamma, vi tar det och så sätter vi det på våran man. Och vi väntar oss att mannen ska vara precis som mamma var, för det var det vi hade lärt oss. Ja, men så är det ju inte så. Och det är ju en situation där man kommer från där man har haft en väldigt snäll mamma och det är ett väldigt vanligt modersår. Och då är man inte glad i efter man har varit gift i 20 år och så blir man trött på det där äktenskapet därför att man tycker att man gör allting själv. Och det är väldigt, väldigt vanligt och det kommer från modersåret. Och sen har du den andra typen då där när mamma är en alkoholist och det finns inte mat i kylen och det är flaskor på golvet och det är kaos hemma. Och den där till exempel, jag ska ta en dotter som ett exempel. Den dottern växer upp med det och hon säger: jag hatar dig pappa, eller jag hatar dig mamma, eller jag hatar dig pappa. Vi säger att det är pappan som dricker, det blir ännu bättre. Pappan dricker alkohol. Och så säger dottern då att jag hatar dig pappa för att du bara dricker alkohol hela tiden och du aldrig ser allting som mamma gör och mamma är så duktig och mamma jobbar och mamma försöker få ekonomin att gå ihop och allting, men du bara dricker och du kommer hem full på kvällen. Ja. Sen växer den där dottern upp och så säger hon: jag kommer aldrig att gifta mig med någon som är som pappa. Sen gifter hon sig. Efter 2 år så blir hennes man en alkoholist och han agerar precis likadant som hennes pappa gjorde när hon var liten. Men det är inte, och då tror folk att men det är ju min pappas fel. Men vad som händer ancestrally är att du ser din mamma när du är liten och så säger du din subconscious mind, va? För the conscious mind är bara 5 eller 10%. Det är ju de här banden vi spelar i huvudet, va? Det är ju liksom, vi tänker ju inte på det. Men när du är liten så ser du din mamma och så säger du: jag ser dig mamma, jag älskar dig mamma. Jag ser hur du lider när pappa dricker och är full hela tiden. Oroa dig inte, jag ska hjälpa dig med det här. Och så växer man upp och sen så gifter man sig med precis samma man som man inte tyckte om. Därför att när du säger att jag hatar dig, jag vill inte ha dig i mitt liv. Varje gång du gör det så tar du tillbaka det in i livet. Därför att det är någonting som it's unresolved. Det har inte blivit löst. Du har inte kunnat ha den här konversationen med pappa. Du har inte kunnat läka det här såret med mamma eller pappa. Och när det är ett oläkt sår, vad händer? Det kommer tillbaka in i livet. Så det är liksom som universum repeterar saker
som inte har blivit lösta, som inte har kommit till ytan, som inte har blivit talat om, som man inte har kunnat läka, och det kommer tillbaka in. Så ett modersår kan visa sig på många olika sätt. Där man behöver inte ha en mamma som var dålig alls. Och sen om du har en dålig mamma, då vet du att du har en modersår. Va? Men vi kan se att i båda de här exemplen så hade du en jättesnäll mamma och en mamma som var gift med någon som inte kunde ha responsibility i den där familjen. Och att båda blev ett modersår. Fast det var inget fel på mamman. Det var fel på pappan, eller mamman var för snäll. Så det är många olika sätt man kan få det där. Väldigt spännande. Jag har blivit mer och mer intresserad i det i det sista och sett också tillbaka i min egen familj på min mor och hur hon har format av hennes mor, min mommo och hur hon igen var format av sin mor. Och det har varit en stor uppdagelse när jag började att se det och hur jag är ett slags resultat av allt det och ser också hur jag har dratt dessa mönstren vidare. Och jag tror det är ett väldigt viktigt healingarbete man kan göra ved å stoppe mange av de mønstrene som er nedbrytende. Da. Man har jo fått masse positivt også, men også bare kunne heale bakover. Og du har vel et kurs om dette her, har du ikke det? Mother Wound-kurs? Yeah, I have a course, a self-study course. So jag undervisar den här i live också, men jag har spelat in den kursen så att mera folk ska kunna läka över hela världen. För att alla bor i olika tidszoner. Men det är för att mitt hjärta är att hjälpa folk att läka. Right? Och när vi läker själva, när vi går igenom en sån här kurs, så läker vi vårt eget hjärta. Men vi är sammankopplade med alla våra andra vänner, familjemedlemmar. Och jag har många som har sagt, de har blivit avstängda, de har inte pratat med sina barn på 5 år eller pratat med sin mamma på 5 år. De tar den här kursen och vad händer? 2-3 veckor går och sen så får jag en e-mail och så säger de, du kan inte tro vad som har hänt. Min mamma ringde mig. Jag har inte pratat med henne på 10 år. Eller mitt barn ringde mig som jag inte har pratat med på 5 år. Och det enda de gjorde var att gå igenom en kurs och läka sina egna känslor. Därför, vi är alla sammankopplade. Och när du läker själv, så it's like a change in the frequency. Därför att det blir liksom en ripple effect. Där när vi läker så skickas det ut. Alla andra folk, jag menar, det händer många gånger att den andra familjemedlemmar vet inte att den där personen har gjort en egen läkning. Och så helt plötsligt förändras saker. Så det är helt otroligt. Det liksom nästan bevisar på ett sätt att vi är alla sammankopplade. Ja, jag tror på det. Och jag är fast bestämd på att när vi transformerar oss, så transformerar folk runt oss. Vi kan inte ändra andra, vi kan bara ändra oss själva. Men det magiska är när vi ändrar oss, så sker det nog också på utsidan med andra. Yeah. Så väldigt hyggligt att ha det här och vi ska ju slå till med ända ett engelskt intervju så det är igen en maraton idag men det är så spännande, vi kunde ha snackat i 10 timmar. Jag får heller bara säga gå och ta kurset, check ut vad du gör. Kan du inte fortälla lite om var vi finner det eller var folk som lyssnar och hör nu kan finna mer av det du gör? Ja. Det lättaste är att gå till min webbsida som är Dr. Lottie, så DRLOTTE, drlottie.com. And also if you sign up for my email, då får du en fri meditation. Så gå till webbsidan, skriv upp för e-maillist och då också får du en e-mail typically 2 gånger om månaden där det står då olika saker som händer och sker och kurser och grejer. Så ja, och du sätter linken i för det kursen också på modersåret. Det kan jag göra, så dere finner länken ett eller annat sted under här till detta modersåret-kurset. Och så har jag ett par spørsmål som jag ställer alla mina gäster, och det första är, vad är självkärlighet för dig, Lotte? Vad är, can you say it again? Self-love. Self-love, okay. What is self-love? Okay, self-love. Jag skulle säga att det är, self-love.
det är ju att acceptera dig, att acceptera allt om dig själv. Så att det spelar ingen roll hur du ser ut och vad du gör, utan det är liksom att acceptera dig för hur du är och vad du är här att göra. Right? The self-love is to love all pieces of you. Everything, your physical body, your mental body, your spiritual body. That is your self-love. Complete acceptance. Att acceptera allt om dig själv. Och vad är den djupare meningen med livet från ditt perspektiv? Jag skulle säga att det är att grow your consciousness. So, evolve, grow your consciousness. Låta själen växa i det här livet med genom att ha olika just live, have different experiences during life som gör då att själen växer, och sen är vi del av the greater consciousness. Vi är alla connected. And så när din själ växer och alla andras själ växer, så växer consciousness, the evolution of the consciousness itself, or the earthly evolution of consciousness on earth. So it's the consciousness becomes smarter, right? We're growing consciousness of the people on earth and in the universe itself. Fantastisk svar. Tusen hjertelig takk, Lotte, for at du besøkte min skandinaviske podcast, og masse lykke til med ditt viktige arbeid. Ja, tack så jättemycket. Det var jättekul.